Hallenius. Kramer. Och vad gör Kramer? Vad gör Lars Kramer? Vad är det för ett tabbe utav Kalmars målvakt som ger Elfsborg ledningen? Han ger bort ett mål. Ett katastrofalt misstag. Och från ingenstans så leder Elfsborg med 1-0. Ja, det där är ju så fruktansvärt tungt när man ligger där man ligger. Försöker ta sig in i form igen. Från ingenstans. Här har vi Hedlund. Snabbhet förvisso, men det där spelar inte så stor om man är snabb eller inte. Det är en sån bjudning som... Ja, det får man inte göra. Det där gör man inte i Division 5 ens. Nej, och det är min inledning av matchen där, Jonas, när han missar en rensning och slår den rakt på Lasse Nilsson. Den här gången Hedlund som is, eller hur långt som helst kan lägga in den i mål. Och Lars Kramer i ett läge där Kalmar börjar hitta första halvlekens spel.